Där Sebastian Vel Martinez MMA nu här med Tobias Bad Intention Harila som möter Fernando Flores i huvudmatchen på Fight Club Rush 6 imorgon kväll om Sweden Bad Boy-titeln. Så, du är äntligen tillbaks. Det kändes som att du blev verkligen liksom svenska MMA-fans blev alltså förälskade i dig. Du var lite grann Sveriges Arnold Cerrone på något sätt, att du gick flera matcher på ett år. Och sen så hela det segmentet stoppades. Du drog på dig en handskada, du var tvungen att vara borta i över ett år. Men du har sagt att du blivit mycket bättre på grund av det. Att det är bland det bästa som kunde hända dig. Varför? Helt rätt alltså. Jag var så inne i det, du vet, ända sedan jag började tävla som amatör så har jag varit inne i liksom MMA och bara, du vet, gått matcher hela tiden, tränat, tävlat. Men sen när jag har varit borta länge, jag liksom mycket har liksom sjunkit in och liksom jag har typ landat i vart jag har kommit i min karriär och istället för att bara stressa på allt, nu är jag liksom, jag har ändå hunnit bygga ett bra record och sådär, jag är ung. Ja, det har varit mycket liksom mina tankar, jag har fått liksom bearbeta tankarna och bearbeta all tid liksom och nu jag vet vart jag står och jag liksom har hunnit utvecklas också rent liksom fysiskt och jobba på mina svagheter och sådana där grejer. Så det är mycket som har hänt liksom under den här tiden och jag har lärt mig mycket om mig själv. Jag har vuxit som människa, jag har vuxit i sporten och ja, det känns jävligt bra. Jag har aldrig varit så här taggad på att tävla och alltid när jag tävlar, jag har alltid varit en självsäker fighter. Men det är jag tror alla fighters har ibland kanske lite tvivel eller så där. Den här gången jag snackade med Emma ikväll innan vi kom hit liksom att det känns liksom jag tvekar inte en sekund, så jag är så jävla redo. Jag är redo för vad som helst. Den här matchen, det är inte liksom, det är inte beroende på motståndet eller någonting. Fernando är en riktigt tuff, kan vara den tuffaste fighten jag har mött. Så det är ingenting med honom. Jag tror bara i mig själv att jag är så jävla självsäker på mina kvaliteter och vad jag är kapabel att göra. Och jag känner liksom jag har täppt igen mina hål. Samtidigt som jag också insett att jag har mycket att jobba på. Jag har mycket kvar. Jag har en lång bit kvar. Men jag vet också hur långt jag har kommit. Och det har liksom sjunkit in i mig. Jag vet vart jag står. Jag vet vad jag är redo för. Och jag vet att jag är livsfarlig. Det låter ju då som att det inte bara handen som har läkt. Och att du har förfinat tekniken. Men det låter som att du läkt och utväxlat psykiskt också på något sätt. Eller emotionellt till och med. Ja, verkligen. Jag tror det som jag sa, jag var så jävla inne i hela MMA-svängen. Det var bara det som kretsade i mitt huvud liksom. Jag behövde ta lite tid borta från det och se det från en annan synvinkel och typ, ja, jag vet inte, bara växa lite utanför MMA på något sätt. Och sen liksom, jag är så jävla hungrig nu att bara komma tillbaka och göra det på mitt sätt som jag har gjort förut, fast mognare liksom. Och du sa ju förra året att du ville möta en vinnare mellan Fernando Flores och Frans Loa. Och sen så blev ju inte den matchen av. Och då var det ju liksom, ja, fansen där och då på plats var ju inte riktigt säkra vad som skulle hända. När du började höra om att den matchen inte blev av, tänkte du genast liksom, amen, då är det Flores? Eller liksom, tog det lite tid innan du tog det dit? Ja. Nu när du säger det, det slog mig faktiskt inte alls just då. Men så fort Fernando kom ut med nyheten att han ville möta mig, så då var det liksom bara solklart att såklart det är han jag ska möta liksom. Det blev ingen match mellan dem. Och jag kände bara direkt en stark känsla av att jag var liksom under rehaben för min hand och sånt då, men jag kände att det där kommer bli perfekt, det där kommer bli comeback. Och jag kände en stark energi inom mig börja växa direkt. Kollar man på pappret så skulle man kunna på ett väldigt ytligt sätt kunna säga okej, men Harila har kanske lite starkare stående än på marken. Det kanske är någonting som Flores kan utnyttja. Tror du att han kommer skjuta eller tror du att han vill ge dig den här bad boy fighten liksom, lite mer stående, lite mer krig?
Jag vet faktiskt inte. Jag tror vad jag så, alltså vad jag, min uppfattning av Fernando, att han är stentuff och han är här för att vinna. Han är här för att han är här för att vinna liksom. Han tror på sig själv stenhårt. Men jag det har, jag har länge liksom, jag vet att jag har haft hål i mitt game liksom, men just nu jag känner, jag tror att jag är bättre än honom på allt, om jag ska vara helt ärlig. Men det är det vi ska få se. Och jag kommer gå ut och jag kommer bara göra allt. Alltså jag kommer inte oroa mig någonting alls för nedtagningar. Jag tror det är det som gör att jag inte har tvekat en sekund idag. Tidigare jag var så inne i allting. Jag gick på matcher och du vet så där. Nu jag har verkligen jobbat så hårt jag kan att stänga mina luckor. Och det finns inga bekymmer liksom. Jag är redo för precis vad som helst. Och jag tror att min brottning mäter upp mitt stående. Jag tror Fernando... Jag tror alla som kommer se, alla har alltid tänkt Tobbe, han är svagare på marken, han är bra stående, det vet alla. Men jag tror nu kommer folk bara oh shit, jävlar. Och det är det jag hoppas kunna visa. Och jag känner mig jävligt komplett nu, samtidigt som jag sa, jag vet att jag har saker att utveckla. Desto mer man jobbar på någonting, desto mer inser man att okej, jag behöver jobba ännu mer på det här. Men för den här nivån där jag är nu så tror jag att jag är redo. Alltså jag är fan nästan redo för vem som helst. Alltså. Det är små liksom marginal, men Fernando med han, jag tror och jag hoppas verkligen att jag vill att det blir ska jag kommer gå på nedtagning om jag inte sänker han snabbt. Alltså går det till de senare ronderna, då kommer jag vill brottas. Alltså. Okej, okay, men det låter verkligen som en ny, mognare, alltså på något sätt mer erfaren, trots att det inte är erfarenhet i buren, men ja, en mer erfaren Tobias Harila på något sätt. Och hur känner du kring att komma tillbaka just här? För att, jag menar, hade saker kunnat vara lite annorlunda, vem vet, du hade kanske gått match för någon annanstans i Stockholm eller utomlands, men nu gör du liksom comeback på din hemmaplan. Du har liksom klubbkamrater som kommer vara på plats och på kortet också, och sen också om den här bad boy-titeln. Kunde det ha blivit en bättre comeback än detta? Nej, alltså det hade inte kunnat bli det. Desto mer som står på spel, desto mer hype, desto mer press. Det blir så jävla mycket roligare. Och det blir, jag växer verkligen av det. Och jag mår så jävla bra. Alltså de här sista veckorna, jag har inte känt mig så levande på länge. Det är starka känslor jag har inom mig som är redo att släppas loss. Ja. Jag var redan hypad för den här matchen innan, och sen så pratade jag med Fernando Flores och blev ännu mer intresserad. Och nu jag känner att liksom, det går inte att toppa så som livet nu. Man märker att ja, det, både du och Fernando, ni är riktigt taggade, ni är redo för detta, målmedvetna. Vad är ditt budskap för fansen som kommer se matchen antingen på plats på Bombardier Arena eller utomlands och världen över? För att jag har personligen ett par vänner i Los Angeles och släkt som jag vet kommer se matchen också. Tungt. Nej, alltså det enda jag kan säga, det jag kände på face-offen, att vi båda är redo för krig. Alltså. Det ni kan förvänta er av mig, det är en, liksom, en utvecklad, mer mogen Tobias 2.0. Alltså jag kommer visa upp min livs absolut bästa prestation någonsin. Ja, det går nog inte att sälja in en match bättre än så. Du har ju hemmastödet här på plats och en del bästa prestationen någonsin, Tobias Harila 2.0. Det blir nog inte bättre än så. Så ni får se till att absolut inte missa huvudmatchen på Fight Club Rush 6, där Tobias Harila gör upp med Fernando Flores om Bad Boy Sweden-titeln. Ja, jag kan inte tacka nog. Vi ser fram emot hela MMA-Sverige, tror jag. Och ja, lycka till imorgon. Tack.